Ja, det kan ju bara bli bättre. kan man konstatera är det illa? Jag tror att Alliansen absolut har en, en kris just nu. Och, menar, det är ju uppenbart för alla som var med liksom, runt valåret sedan 2006 där vi betedde oss helt nyförälskat i varandra att vi har en helt annan typ av relation idag. Jag tror att man måste komma till underfund med att man ogillar alternativet och vänsterprasslet mer än att faktiskt stå fast vid liksom den här grundläggande relationen där man har gemensamma värderingar och en plan för vad man ska leda det här tillsammans. Sigbjörn Ljunggren, har Alliansen några som helst möjlighet att vinna nästa val? Ja, det är klart att de har. Jag menar, det är långt nästa val och, och den här regeringen vi har kan hinna ställa till med alla möjliga skandaler som de inte riktigt reder ut som de gjorde med den här senaste. Och dessutom är det ju så här att det är inte säkert att bara för att det går bra för Sverige att väljarna gillar det. Det här kan ta vägen. Debatten exempelvis om, om vinster i välfärden och så kan ju vara sådana här tändande gnista för Alliansen. Dessutom kan det bli sämre för Alliansen. Det fanns ju en tid när de här partiledarna inte ens ställde upp på samma bild. Va? Mm. Så, att, så, att, och så här är det. Ju mer eh, större sannolikt det är att de kan vinna och bilda regering desto mer kommer de att hålla ihop, desto mindre sannolikt desto mer kommer de att, att dra åt olika håll för att rädda de mandat de kan ha.